Kanske. Hej då så länge, Pippi. Hej då! Varför inte vara sånt? Ja, fröken Andersson. God dag! Nej men god dag! Välkommen men vad vänligt av er. Ja, välkomna allesammans. Pippi, du är en dusch kafferep. Kafferep? Ja! Och hur ska det gå? Vill jag alltid vara kammartvätt. Det var mig. Alltså jag sa, ja det kanske inte är så dumt det. Välkommen här borta med Tommy Anka. Åh, du är snäll! Du visste vad jag är glad att jag fick komma hit idag. Jag har aldrig varit på kafferep förr. Kom hit. Jag kommer. Man ska bara hälsa på de här fina damerna först. Charmant! Charmant! Vad en ära! Åh, Drusilluskan! Är du också där? Pippi småbarn ska synas. Det ska jag säga dig att där viftar de på Jag kommer tillbaka till skolan när ni blivit lite äldre. Åh, vad du är snäll! Den 50 på morgonen kunde man höra den präktiga flickan stå i köket och panga porslin. Jag skulle ju bara berätta att Malin, hon stal också. Som en karl. Hörru du Pippi, så där uppför man sig väl ändå inte? Vadå? Gör man inte? Nej. Jo, det är bäst att för sig från början. Det är så pappa jämt när vi var på sjön. Här, så när ni kan saken är ju att man är frisk och på kaffe det. Då är hästarna allvar. Lilla Larsson, är kan så bra som jag. Tycker du som jag, tycker du som jag. Så gör jag det en annan dag. Snäll och lydig, hel och ren. Vi jagar alltid. Kan man tvätta snygg och fin. Och med ögon klara. Ser du därför så måste jag ta det lite lugnt idag. För just idag mår jag inte bra. Jag gör det jättebra. La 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 la. Imorgon då ska jag knoga hela den långa dag. Oj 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 vad jag ska knoga. Lilla Larsson, ingen kan så bra som jag. Tycker du som jag, tycker du som jag, så gör jag det alla dag. Så gör jag det en annan dag. Pippi Långstrump, du får gå hem när du bär dig så illa åt. Ja! Dags att gå ombord. Jag kommer pappa. Fridolf, kom. Fast jag tänker rätt på så. Inte eller Jocke med kniv. Pippi, nu får du vet jag. Jag kan bli helt på Pippi. Sjörävaryrket passar bra. Och det är par och röv och ta. Och rätt så fort betygar jag. Så är det lite